Hej, nu har vi kommit in i april. Och vad är som hänt nu då? Ja, nu har ju våren kommit faktiskt. Och nu har nog Cykelsverige vaknat kan man säga på allvar. Ja. Och det kan man ju se på antalet klick på våra annonser på Facebook. De går upp, eller på i Google Ads. De börjar öka. Okej, en och en halv vecka kvar till Tankesmedjan. Då kommer du vara moderator för ett seminarium som handlar om Cykel kopplat till allemansrätt. Vi kanske ska utveckla vad Tankesmedjan är för någonting. Ja. Och det har väl du bäst koll på, va? Ja, det... Naturvårdsverket med avsändare då. Alltså där man samlar alla olika möjliga intressenter inom friluftslivet för att mötas och diskutera frågor som handlar om friluftslivet. Och den här gången så har ju då mountainbike och allemansrätt fått en stor plats. Vi har, om vi ser lite var vi ligger till, så har vi nu 34 anmälda. Vi har 80 platser kvar på våra utbildningar, så vi kommer att skicka ut mejl till alla 1300 ledare i friluftsfrämjandet som har markerat intresset där, mountainbike. Och sen hoppas vi att fler anmäler sig till de här utbildningarna, där de 100 första får 1500 spänn i bidrag. Och sen har vi en första fysisk träff nästa helg i Hällasgården i Stockholm. Just det. Dit vi också har bjudit vår cykelpartner Canyon, som kommer dit med både lite barn- och vuxencyklar för den som vill testa. Ja, och om det nu är lokala delen som hör det här, cykla, låna, hur gör man då? Då kan man skicka ett mejl till mig och så ska jag samordna det efter bästa förmåga tillsammans med Canyon, som antingen kommer ut själv till eran träff, eller så kan ni lösa det med hjälp av de här cyklarna, eller jag, eller du. Ja. Så det finns lite olika varianter, men hör av er om det finns ett behov av att låna cyklar. Och det ser vi ju, så det finns ju många lokalledningar nu som lägger upp, som ler, de hade utefest, och då kommer de ha lite mountainbike, hoppas vi nu då. Då kommer de naturparkour, ett antal sådana här pröva på grejer. Så att ta tillfället i akt och låna de här cyklarna. Gör något kul, gör en utefest och så får vi lite publicitet runt mountainbike-cyklingen i friluftsfrämjandet. Vad säger du om det? Så får du bli. Låter bra. Snyggt. Hej då. Hej.